Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en alldeles ny video på min kanal. Idag ska vi prata om Kirke, Madeleine Smilers debutroman om jag inte minns fel. Den gavs ut på svenska 2022 av Ballström och Widstrand i översättning av Niklas Nilsson. Boken har knappt 400 sidor och är en omskrivning av grekisk mytologi, nämligen Kirkes historia. Som ni kanske vet läste jag Sången om Achilles för nästan 2 år sedan, och fastän jag njöt av läsningen tyckte jag att den var lite väl urhausad. De flesta av oss känner till Kirke genom Odysseen, där hon förvandlar Odysseus manskap till djur och senare hjälper honom på hans resa tillbaka till Ithaka. Här lyfter Madeleine Miller ut Kirke ur Odysseen och sätter henne i ramljuset. Hon är dottern till den mäktige titanen Helios, förkroppsligandet av solen och havsnymfen Perse. Hon växer upp i sin fars sallar där hon känner sig som en främling och blir till åtlöje för att hon är annorlunda. För att hon inte är tillräckligt mäktig. För att hon verkar svag och låter som en dödlig. Och för att hon är alltför blöögd och naiv. De som hon ser på med beundran och älskar. De som hon offrar allt för och alltid viker sig för. Sviker henne alltid och ser ner på henne oavsett vad hon gör. Tills hon en dag upptäcker att hon är mäktigare än hon någonsin trott. Att hon är en häxa och använder sina krafter. För första gången dansar hon inte efter sin fars pipa och då blir hon hårt straffad. Förvisad till en öde ö där hon får leva ensam i evighet. Hon får finna sig i sitt öde och göra on till sitt nya hem där hon långsamt utvecklar sin magi och lär sig trolldom. Med tiden blir hon starkare, mer självsäker och självständig. Ändå känner hon sig djupt besviken och ensam och fortsätter låta sig styras och trampas på av de stora gudarna. Det här är egentligen historien om hur hon blir sin egen, övervinner sina tvivel och osäkerheter, tar makten över sitt liv och till slut väljer sin egen väg. Och under sin utveckling möter hon många mytologiska figurer. Från Odysseus, Hermes och Athena till Penelope, Telemachos eller Jason och Medea. Visst kan det bli lite knäppigt att hänga med i intrigen med alla dessa namn, gudar och hjältar. Särskilt om man inte är bekant med grekisk mytologi. Själv har jag läst Odysseen och sett en föreställning av Medea, vilket gör det saker och ting lite lättare för mig. Men ändå kändes det som om det var för många namn i min åsikt. Så, vilka är för- och nackdelarna med boken? För det första vill jag säga att den är väl och vackert skriven. Miller lyckas få språket att låta som en riktig mytologisk berättelse och ger det en känsla av föråldrat och poetisk uttryck. Det var dock också en utmaning för mig i början och det krävdes lite tid för att vänja mig och läsa mer flytande. En annan sak som präglar romanen är att den berättas ur Kirkes perspektiv med stark självinsikt. Det gör att det ibland inte händer så mycket i handlingen, särskilt i första delen. Jag var nästan halvvägs in i boken när jag verkligen började fastna för intrigen. Även om boken beskrivs som ett äventyr är den i själva verket inte särskilt episk. Om långsamma och reflekterande böcker inte riktigt är er grej kan den här romanen vara svår att ta sig igenom. En annan sak som många lyfter fram är att boken ger ett empatiskt och ibland också feministiskt perspektiv på Kirke, som traditionellt ses som en antagonist. När det gäller den empatiska aspekten kan jag hålla med, även om Kirke är en mångfacetterad och komplicerad karaktär. Fastän det är sant att Kirke blir en självsäker, stark häxa som utmanar kvinnors roll i mytologin, är de andra kvinnliga karaktärerna inte lika framträdande. Kirke behandlar dessutom ibland andra kvinnor illa och systerskap är inte något som alltid gäller för henne. De flesta av de övriga framställs som elaka, känslolösa och även självcentrerade och beskrivs som rivaler eller antagonister.
De har lite eller ingen frihet och står i männens makt och våld. Men det är klart att inte allt går att ändra och att grekisk mytologi inte direkt utmärker sig för att vara särskilt feministisk. Jag måste ju också medge att Miller håller sig nära de myter som inspirerat romanen, vilket är en förtjänst. Trots att början var lite tråkig i min åsikt gillade jag romanen ganska mycket. Kanske till och med mer än Sången om Achilles, vilket jag inte alls förväntade mig. Om ni inte har läst någon av dem rekommenderar jag att ni ger dem ett försök. Och om ni redan gör det får ni gärna skriva en kommentar och säga vad ni tycker. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni gillat videon och vi ses snart igen.